nyårsafton. Ganska mycket jul. Ganska precis 12 timmar i sjön det här året, så då gäller det att fira ordentligt. Ja. Nu har jag tappat bort min driver istället. Men nu får du hålla det på din sida sen. Kan jag hålla det på min sida? Okej. Okay. Ja. Är det här min sida? Jag tror det kommer gå snabbare då. Ja, det tror jag med. Spelar man golf med Max i simulatorn så får man... Händer grejer. Då får man inte leta boll, man får leta golfklubbor. Drå ifrån tiden, jag tror inte ens det här är driverhål egentligen, om det hade varit på riktigt. Men... alla hål är driverhål i simulatorn. Kom nu. Här med. Bravo! Den är bra. Men det var den kom ifrån. Facit. Ja, men... Jag ligger ju efter dig. Skickade jag det där till dig på den här David? Det var för, men det var för utan. Liksom, det är väl för signalen i kroppen. Ja, Anna! Åh, närmare än dig! Det är huvudsaken. Ja, men jag vet ju att den här klubban går för... eller det kan vara så att den här klubban går för kort, så vi får... Kom igen nu, Max. Nej! Kämpa över vattnet då. Kämpa över vattnet. Nej! Varför tar jag inte bara en... Ja, varför tar du inte klubbar du vet? Ta fram. För att jag har bara halva sättet med mig och... jag tror på 3-4 är nästa valet och då tänkte jag att det ska hänga på den här, men nu har jag lärt mig att det ska jag inte göra. Nej, du förlitar det på mig. Ja, 130 gärna. Den här har du. Ja, det är klart jag har. Du räddade mig på förra hålet, så då får du göra det igen. Kom tillbaka då. Oh, var rätt, var rätt, var rätt. Inte för lång, inte för lång. Nej, den är för lång. Ja, den skulle inte vara i vattnet. Det uppskattar jag faktiskt. Nej, det skulle den inte. Oj. Okej, okay. Jag det, håller igen lite då. Det är färdiglekt efter nästa. Här blir det. Okej, då. Nej, men jag är lika jävla... jag är lika dålig, ja. Vi chippar. Vi chippar. Vi chippar. Så här kan vi ju inte tabba oss på korthålen, eller? Den höll på att landa i. Det hade varit bra om den gjorde det. Okej, okay, putten får avgöra. Men jag tror ändå du är 2,5 tar vi. Kämpa nu då. Ja då. För en bogey. Bogey. Bättre lycka på nästa. Ja, putten, ja. Då. Nu är det våran tur. Om den är inte i något vatten i alla fall. Vi får iväg den lite så. Inte i någon ruffa. Tack. Ja. Det är bra att jag har dig på mitt lag. Att den inte är sned är ju... ett under. Helt otroligt. Jag tror vi tar det in, va? Kan du dra mig lite till höger? Mm. Vänster är din värld alltså. Ja. Då förstår jag. Ja. Räcker det? Det borde räcka. Det var ju tur att du drog. Ja, det var ju himla tur. Alltså det blir ju lång eller? Så rakt ska de ju inte gå. Den blev ju väldigt lång. 267 meter. Skönt med 50 meter rull. Det är därför jag siktade på vägarna. Jag misstänkte det. Jag tror du halkade trots de fantastiska golfskorna. Ja, jag vet. Ja, det var en bra halkning. Jag tar halkning. Det här lite mer seriöst i alla fall med tanke bra på att jag halkning. Har golfskor på mig. Ah. Bra. Nu behöver jag bara lite närmare. Ja.
Nej. För vilken spinn har jag haft med mig? Glutin. Jag undrar vilka som är glutin. Besvikelsen. Den drar också. Ja, oj, där kom den. Där kom den. Bra smäll. Där kom den. 160. Du la dig på perfekt järnsäcksavstånd för mig. Är det så? Gud vad bra. Ja, jag räddar väl upp det här. Det är lite fint. Den blev ändå mycket längre än vad jag trodde. Ja. Men framförallt kändes det som jag höll på att missa hela bollen. Be right. Hela vägen. På green då? Ja. Hela vägen. Åh, synd att den landade i uppförsbacken. Kom igen nu då. Ett. Nej, jag var dålig nu med. Okej, okay, det var ungefär 100 meter för kort bara. Men den var typ rak. Nej, det var en konstig träff. Ser ju. Du kan bara slå den till mig. Den var dålig. Riktigt dålig. Ja, nu tror jag att vi tar min då. Ligger inte du ännu mer i ruffen? Jo, men nu blev det min för jag har inte hann tänka efter. Ja, men det var inte så farligt faktiskt. Det spelar nog ingen roll. Växlar du upp en klubba eller? Nej, jag tog samma klubba och växlade upp kraften, men... Okej. Okay. Träffar den inte du? Nej. Nej, men de ska ju inte gå vänster. Det är ju helt fullständigt. Den var jättedålig slagen. I med den då. I. Satte du den? Vad bra! Det trodde du inte. Så där ska man göra när man spelar i lag. Ja, jag tror inte du behöver slå din. Nej, jag ska bara lägga fram bollen. Birdie to die for, Anna. Den behövde vi. Den borde gå vänster. Inte mycket. Den gick annars vänster. Den är jättebra. Ja. Så skönt när man slår till den och känner att oj, den här är inte bra och så slutar den. Den där kommer svänga nu. Ja, det kommer den göra. Den var... Det var inte så farligt, jag trodde. Det är bra alls. Nej då, bra. Nej, den där är höger. Alltså... Ja, men nu är det väl min tur att fixa in en boll på green, va? Ja, men... 96 meter. Men vad? Kolla! Mitt på. Nej, och så... Backspin. Det är spin. Nu slår bollen för rent. Alldeles för rent varje gång. Nästa gång ska vi köra en puttning också. Nej. Typ här. Träffar den. Den kommer bra. Den var hård. Så jävla dåligt. Nu vet jag. Nej, då måste vi köra nio hål där vi puttar. Oj. Den var inte bra. Nästan. Lite på sidan om där du. Jag slår den i sidan på duken och så går den. På sidan. Hade jag slagit den mitt i så hade den ju faktiskt... För lång. Alldeles på tok för lång. Det är jämnbra du och jag. Svårt att spela ska vi få. Ja. Väldigt jämnbra. Blir du två puttning igen? Skulle jag tro. Nej, jag tror det nu vi slår in en puttare här du. Nej. Nej. Åh, vilken push. Det är två intressanta missar jag har i bagen just nu alltså. Det var rätt fart. Men hallå. Då slår jag den rakt.
Ja, det var jättebra. Ja, det var synd att jag drog den. Ja, vi skyller på dig. Du tog lite för mycket. Jag tror vi tar din. Nej. Nej. Men nu då ska jag hålla igen. Peta fram den bara. Det ska vara så svårt att lita på sådär. Känner verkligen fasen, det här är rätt, Nej, vi slår till den lite hårdare. Hur lugn måste en 14 vara? Mm. Nu är det ju ganska mycket foregreen. Nej, nu bara få 14. Va? Analysera inte så mycket. Men, jag skulle bli tyst. Ja, förlåt. Jag tar på mig den. Ja, det tycker jag faktiskt. Du kan göra. Jo då. Säger han och levererar en sån. Ja, men nu kommer den. Och så studs ut. Nej. Studs upp en stängen. Kom igen, Anna, kom igen. Hur var det jag gjorde i Spanien, tror jag? Stig. Den är skitdålig. Jag ska inte tänka så då, tydligen. Vad är det? Vi tar... Den ligger upp i taket. Ja, jag vet. Gjorde den. Bra. Ja, det var faktiskt ett golfslag. Nej. Herregud. Var träffar jag den då? Den måste ha varit långt ner på hälen. Det här trodde jag faktiskt när den lämnade bladet att den skulle vara. Sitt! Det har varit inte bra. Nej, men vi puttar för börde här nu. Ska vi ju sätta den. Anna!